Det var en riktigt hård dag igår med usla förutsättningar som ni totalt vände. Grymt jobbat samtliga team. Ni gav verkligen Team Westin någonting att bita i. Dagens förutsättningar kommer att vara minst lika tuffa. Det kommer till och med blåsa lite mer i byarna. Dagens utmanande team, alltså de kommande 2 episoderna, är Ilex Gunki, Manuel Fyrestam och Martin Wassberg. Ja, det här ska bli så jävla kul alltså. Ja, det här blir spännande. De har fiskat sjukt bra. De har fiskat jävligt bra. För det var de här vattnen så är det extremt bra. Ja, vi har haft några dagar på vattnet. Annars så är vi fiskar ju främst i Stockholms skärgård. Det är ganska likt. Det finns vissa grejer som skiljer. Det är mycket grundare skärgård här. Och det är mycket mer abborre här. Ja, mycket mer abborre. Precis. Ja, men det har ju varit väldigt svårt nu på grund av att det har varit så sjukt mycket saltvatten om man heter inne nu. Så att det har varit tricks, så det har inte varit så mycket grummel. Vi har verkligen kämpat för att hitta grumlet. Så att, Sen ska det bli jävligt intressant också att tävla mot butiker som säljer våra produkter. Så det ska bli kul. Nej, men största konkurrenten, vilka kommer det vara? Ja, det är Upplev. Det tror jag också. Håkan, han kändes vass. Han känner många personer. Precis. Han har bra kontakter. Men jag menar, jag tror de kommer bli största konkurrenterna. Jiggar, de är alltid bra träningsfiskare. De har rätt tänk. De har stor båt. Det kommer blåsa sjukt mycket. De kan ta sig till områden dit många inte kan ta sig. Böjda giganten, de vet vi inte jättemycket om. Nej. Och så har vi Sporting. Dansken är alltid dansken. Och Hilvidi. Han snackar också rätt bra liksom, så att han har nog ringt ett par. Så att han har nog rätt bra koll. Hans batteritid på telefonen är slut varje dag. Så att... Nej, det är en bra tävling. Det ska bli skitkul. Will be a shore beer bumpy ride. Mina damer och herrar, då är samtliga maskiner på full fart mot nya förhoppningar att samla bra poäng för dagen. Team Ilex Gunki tar över stafettpinnen från Team Westin med full fokus på att föra de goda resultaten vidare för utmanarlaget som slutade på 6 poäng med högst totalvikt på 5 fiskar. Däremot tog giganten en Big Fish-poäng från episod 2 samt temporärt högsta Big 3-poängen, men de blir de av med om de inte lyckas ta den största fisken även denna fiskedag. Vi tar en titt på väderprognosen som inte ser optimal ut för abborrfisket och lovar fortsatt starka vindar och rörligt lufttryck. Detta blir återigen en utmaning för teamen.
Vi har Håkan där vi vill ha honom i alla fall, än så länge. Det är bra. Ja. Nu har vi lokaliserat fisken. Vi kommer börja med att fylla pappret. Förhoppningsvis, ja, precis. Och därefter så ska vi byta ut fisk. Grinda upp fisk, som Mikko brukar säga. Och här har vi inget gräs. Så det vi kommer börja med då är traditionellt riggade jiggar. Jag börjar med en Gunky Whiz som brukar vara bra. Eller det som är grejen med den här jiggen är att det är endast små rörelser som krävs för att den ska liksom röra sig väldigt bra i vattnet. Och du börjar med en liten paddel? Jag börjar med en liten paddel. Och jag börjar med en lite större paddel. Jag kör Pepsen då. Och det är de här färgerna som har funkat. Ja, Motor Oil. Det är det vi har just nu. Jag kör 12 gram, du kör 14. Det är ganska mycket vind, så det gäller verkligen att vara på skaft nu. Precis. Första kastet i abborre 5 nu. Vad hade du då? Vänster eller höger sida? Vänster. Vänster, okej. Okay. Där, fisk. Böjda spön. Direkt. Jävlar vad... De är här i alla fall. Nu har vi kommit fram till första spotten för idag. En lite djupare vik. Det var ett koppel av båt, alla har samma plan. Men vi kom först till våran spot här, så vi ska försöka ta dem. Det kommer vara lite svårfiskat idag, det är blåsigt som fan. Oj oj oj. Men jag har haft ett hugg. Första kastet hade jag ett litet hugg. Och idag har vi gunkibeten att fiska med. Gunkispö, gunkirulle, gunkibeten. Det är bra grejer. Gunki, skunki. Vad sa du? Gunki, skunk har vi. Ja. Det kommer vara segt nu innan solen har gått. Ja, första. Han har den. Nej, den är inte stor. Skit i det. Va? Den är inte stor. Men det är en fisk. Den här är inte 3 hekto. Vi var här och provfiskade. Och det var det här som levererade bäst. Gunki Trigon. Helt sjukt bete. Den har som en liten pung här fram. En blyhaka. En liten balle har den här fram. Nej, det har den inte. Men det ser fan ut som en liten pung. Men jag ska visa sen vad som händer med den här. Den här var inte godkänd. Den är typ 30 cm men väger inte 3 hekto, vilket vi går på. Det här lilla betet, det vibrerar helt galet. Det bara... men när man droppar den ner på botten så ställer det sig med den där lilla inte pungen. Den ställer sig med den lilla blyhakan ner på botten. Så kommer abborren och tar den uppifrån liksom. Ett av mina nya favoritbeten. Helt fantastiskt bra. Team Ilex Gunky och Upplev verkar ha hittat fisk omgående, och innan vi går vidare ska vi se vad Sporting hade att säga inför tävlingen. Ja, jag tycker det är fantastiskt roligt med det nya upplägget. Det ska bli otroligt roligt att pröva krafter med alla våra kompisar från Jet 5 plus spännande med utmanarlag. Det är någonting nytt som ingen har gjort förr, och jag är ganska säker på att det kommer bli riktigt roligt, och jag uppskattar nog att många kommer att titta. Sen blir det ju så att alla får fiska med samma grejer för samma leverantör. Både spön, ruller, beten och på samma vatten, så det sätter lite press på oss också. Eller vad tror du? Ja, det kommer ju inte bli så lätt. Det är ju vi fämmer ju inte några duvungar direkt, några utav dem är det, så det kommer att bli en tuff utmaning faktiskt. Alla dessa här coola prylar vi fiskar med, spön, ruller och beten, finns ju givetvis hos alla oss 5 butiker och givetvis hos oss på Sporting. Och vill ni komma och se våra feta, grymma butik, så är ni mycket välkomna på butiken. Och bor ni långt ifrån och kan inte ha möjligheterna, så är det bara att klicka in på sporting.se. Och det är bra, och Linus han är klar, han packar det lika fort som ni kan beställa det. Det blir hur bra som helst. Gött att höra Sporting. Ni verkar ha modet uppe. Men vad tror ni om dagen? Idag är det lite spännande. Nytt ställe för många och otroligt dåligt förhållande. Det blåser något kopiöst. Men
det är ju det som gör det spännande också. Jag tror det kommer komma upp mycket fisk idag och med riktigt fina toppar. Vi skulle verkligen behöva få några topparna efter gårdagens. Vi fångade otroligt mycket fisk igår, men vi fick ju ingenting i storlek, så jag hoppas verkligen att vi kan lyckas att pricka lite större fisk idag. För att ta hem segern idag så behövs det i alla fall ett snitt på 700-800 gram och sen ha någon eller ett par toppar egentligen över kilot, tror jag. Absolut. Det är inte så superlätt, men om man hittar på dem så finns det ju. Det finns gott om dem också, men det är just det att hitta dem. Man får åka runt och leta bland gräsbälten och bara plana ut på sidorna där och kolla vart de står. Är det inte så lätt, men det kommer att behövas över 4 kilo idag på topp 5. Jag är ändå nästan garanterad på. Så ja, inte världsligt enkelt. Ja, då är det dag 2 i Abborrefemman. Blåset som fan. Rätt mycket kallare än gårdagen. Ser du fläskar i här. Dubbelhakorna fladdrar i vinden. Ja, nytt ställe, nya förutsättningar. Vi har ju som sagt inte fiskat här innan, men vi får ju liksom bara testa oss fram. Försöka leta upp lite växtlighet och lite annat smått och gott. Och så försöka variera och fiska med lite bobblers och lite tjädjiggar. Det är ju det vi hade lite bra på fiska på igår, tjädjiggarna. Så att man vill ju ändå spinna vidare på det. Förutsättningarna är väl annars ungefär som igår. Vi har ju, det är ju ett område som är lite större i och för sig, men vi har ju samlat ihop oss lite här nu. Båtarna har ungefär samma plan. Det kommer väl bli att, lite stressigt som igår om man ser de andra tar fram hoven. Men det är samtidigt jäkligt kul. Det taggar en lite extra när man säger att en annan båt fiskar bra och sådär. Ja. Men det är bara att kriga på och göra det bästa av det. Ja. För det är ju som sagt väldigt klart vatten överallt fortfarande. Men det verkar ha grumlat på lite mer nu, och det pratas om också att det har grumlat på större områden. Så vi får se om vi ska röra oss på lite mer ställen när vi hittar fisk på rekfisket ändå kanske. Det kanske är fler platser som kan leverera här inne nu. Vi är väl inte helt nöjda med gårdagen, även om vi fiskar upp oss en del på eftermiddagen, så jag vill ha mer. Idag ska vi ha fisk över kilot. Idag ska vi slå stockholmarna. Ja, det känns ju... Det är ju deras dag, det är ju det som är målet. Ja. Det är ju deras dag lite grann, och ja, kanske är kaxigt, men det känns ändå som att vi har större chans mot dem idag allihopa. Det är ju inte alls deras hemmavatten på samma sätt som Daniel och Jörgen, men det är klart, det är jätteduktiga fiskare. Jag har inte stenkoll på dem mer än lite vad och hur de fiskar mycket i Stockholm. Jag är i princip att de fiskar för Gunki, det är det enda. Ja, men det är 2 jätteduktiga killar, så det är klart de kommer att dra fisk, och säkert bra fisk idag. Det är ju lite samma fenomen ser vi som det var igår, att det är många båtar som ligger på ett och samma område, och det betyder ju ändå att vi har rekat ungefär som de andra även för det här området. Det är inte många marer som är grumliga och som håller fisk just nu, utan det är ett område här, och här har alla hamnat också ungefär. Utom jiggar då, som vi inte är riktigt säkra på vart de tog vägen. Jiggar åkte långt ifrån de andra denna morgonen, men vad är egentligen deras gameplan? Nu blåser det jäkligt mycket, så att vi måste få lite kastlängd och täcka mycket vatten. Så vi ska ta... Tänkte på en sån här. En liten kastkanon, precis. Det var perfekt. Det var perfekt början. Tänkte du köra den där? Nej, kör den där du. Okay. Försöka få loss en Red Ghost i den här och bara knycka fram över gräset.
också. Jag tror att det kan bli tuffare idag faktiskt. Jag tror att solen kommer göra sitt när den väl kommer upp. Det är klart idag som ni ser. Och det är en lite svalare morgon än igår. Men när solen, ja exakt, natten har varit kall. Men när solen kommer igång så kommer upp, då tror jag abborrarna också vaknar. Så ja. Det är helt okej. Jag ser en röd. Bra jobbat. Bra start. Fin var det. Se när du står. 0,53. 530. Yes. Nice. Bra start. Den tog på en liten Red Ghost, va? Grym färg. Fan. Allt. Både hårdbeten och jiggar. Sjukt. Funkar typ överallt alltså. Snyggt jiggar, ni har dragit dagens första fisk och därmed är tävlingen igång på riktigt. För fan. Kan inte bara sluta blåsa, bli 15 plus och gösvärme. Fan, får på mina stekarbrillor ju. Va? Nu var med. Snask och den är pisseliten. Också. Man vet aldrig. Kanske den klarar sig. Ja. Har vi fått upp geisten lite grann i vår båt. Även om det är 2 mikromer. Men vi har fått fisk i alla fall. Ja. Gott. Det har varit kul med en godkänd. Ja men den drar ju för fan. Den är ju fin den där. Det är ju en håvfisk ju. Ja. Ja, du får ta den med nävarna. Jag tar den med nävarna. Det är det. Jag får se. Oh yes! Snyggt! Jäkligt. Ja, den är rätt läcker den. Speciellt den färgen. Nu har det också börjat släppa för några av teamen som börjat hitta fisk. Vad sa du den vägde? De är 21 där borta. Dansken ja. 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 560 gram. Ja. Ja, okej. Nej, inte så illa. Ja, det här måste Bob vill de ha. Liten djupgående crank. Blå silver. Den går hem. Det är tredje fisken nu här på 5 minuter. Går på 2,5-3 meter. Fiskar väldigt bra. Den är tyst. Den rasslar ingenting. Det verkar vara det som gör skillnad. Alla rasselbeten vi har fiskat idag har inte gett någonting. Så det kan vara det som är vägen till succé idag. Hittar ju bete som levererar i alla fall. Så. Ja, fy fan vad gott. Ilex Smashbub. Oj. Ska vi se här. Kom här. Wee. Ja, men vi fyller papper i alla fall om igen. Ja. Smashbubben, återigen. Bara dra sakta.
fungerar. Ja, en 3 hektos exakt. Bye bye. Hej då. Ska vi ta... Vad hände mormor? Hände mormor? Och farmor. Ja. Mormor. Du fick dottern, inte mormor. Nu har vi lagt oss på den nya spotten som vi hade planerat här längre in i maren. Och det blåser något helt fruktansvärt här. Man får jobba extremt lågt med spötoppen och försöka ha kontroll på linan. Jag fiskar en tipsy med en jigskalle med offset-krok här inne, just eftersom det är så mycket gräs. Så den här med en offset-krok kan man alltså dra genom gräset väldigt bra utan att den fastnar fullständigt och utan att kastet blir förstört efter 2 sekunder. Så funkar riktigt bra här inne. Jag kör tyngre skalle än jag normalt skulle göra på det här djupet, och det är för att det blåser så mycket som det gör. Så måste ha lite tyngd för att hålla kontakt med betet och inte få för mycket linbåge. Jag har inte känt någonting än här, och jag är lite förvånad, för det är gräs, det är lite grumligare vatten, så det borde börja hända grejer här snart. Annars vet jag inte hur länge vi orkar stå i den här vinden, så ja, vi hoppas att det börjar hugga snart. Nu är det så här att det är tätt, det blåser, det nappar inte. Vi ser de andra båtarna, de hovar ingenting speciellt heller. Vi funderar på om vi ska gå upp till det stället som vi var igår, men det är ett jäkla väder. Det är ganska långt dit, vi kommer ha motvind, vi får lägga kanske 2 timmar på transport. Ja, vi gör så. Vi gör ett försök. Ja. Vi gör ett försök. Vi lägger kanske 2 timmar på transport och hoppas att det lönar sig. Nu kör vi. En djärv plan som tyvärr inte gick hela vägen. Team Böjda Spön fick avbryta, vända om och blev dessutom genomblöta på kuppen. Det beslutet kostade dem dessvärre dyrbar fisketid. Medan Böjda Spön tar sig tillbaka tar vi en titt på scoreboarden där vi ser att Team Sporting leder för dagen med 4 fiskar på pappret. Giganten och Jiggar har precis börjat plocka fisk medan Upplev, Böjda Spön och Utmanarteamet krigar för dagens första fiskar. Och ni där hemma som gillar abborrfiske och tävlingar, missa inte abborrtävlingen Gunky Perch Tournament. För mer info besök gunkyperchtournament.com. $480. Tillbaka den här. Där. Bättre? Lite tyngre. Nej, det är den inte. Bra, man är skitbra. Där. Tyngre. Först idag. Det är lugnt, jag tar en flipping. Ja, snyggt. Det är en 480 till. Utmanarteamet Ilex Gunky verkar veta vad de håller på med. Ett riktigt bra flow har de kommit in i. Nu har vi byst med fisk, vi ser på Straktorskan här och 2D:n. Ja, du ser ju där, hur vänster nu och allting. Håll i hatten för nu kommer det hugga. Bättre eller? Ja, bättre. Är det hov eller? Ja, det här är hov. Och med lite gädda. Är du med? Den där är bra. Det är jättebra. Bra. Kom igen. Den är bra, man är jättebra. Ja, vad rädd jag blev. Ja, men den drog. Den är inte stor, men just nu känns det som att allt... Just nu är den viktig, för det är trögt just nu. Fy fan. Skitbra. Och sen är den här säkert inte värd någonting sedan. Nej, det är väl så. Men det vet vi inte. Just nu vet vi inte. Nej. Fan, precis när vi skulle hova den så drog den en loop ner under där. Man är hov. Eller vänta, jag får flippa den. Den här är bättre också.
Det är din size. Nu byter vi ut de viktigt. Små. Så. 2 5-hunkingar direkt. Okej, den här tog på en tipsy. Jag sizeade upp lite. Så att, kolla, där är rätt fall. Den har blivit gäddbiten eller något. Ser ut som. Och här har vi en på whiz. Ja. Så att, lite bättre size. och du ser, de sitter precis i mungipan. Så att de tar dem ändå rätt. Precis. Rätt lugnt. Jävlar vad den där var kloken. Det här är jäkligt intressant. När man får igång fisken, då måste man köra hårt på dem. I det här fallet sumpade vi inte fisken. Normalt sett gör vi det, eller lägger dem i hoven. Och så fortsätter vi bara kasta tills vi har avaktiverat fisken. Och då plockar man oftast några extra. Nu har vi tappat bort stimmen lite. Hade vi direkt fortsatt kasta så hade vi kanske plockat 1, 2, 3 till. Det vet vi ju inte. Men det brukar vara så. Ja. Så det är ett jättebra tips. Men också en viktig sak, man ska inte sumpa dem i liksom en timme. Nej. Man fiskar av stimmet, lägger tillbaka dem, väger, eventuellt fotar, sen får de simma tillbaka. Så de inte ligger i hoven eller i livewellen för länge, det går inte. Nej. Det är katastrof. Något vi alltid kör med vid jiggfiske, det är istället för en ståltafs så kör vi fluorkarbon. I det här fallet kör vi med dimension 0,34. Vi kör även ingen beteslås, utan vi knyter på jiggen direkt på fluorkarbonen. Och det ger en mer diskret prestation på jiggen. Man får en annan rörelse i vattnet som vi föredrar. Det där brukar du prata väldigt mycket om, vad du tycker är... Ja, man får en fast... Alltså, har ett beteslås så ligger ju betet och gungar i det liksom. Precis. Nu får du en fast presentation, så nu lägger sig betet på ett helt annat sätt när du plockar på botten. Ja. Annars så blir det liksom så att den är ju som sagt ledad, så när den ställer sig på botten så faller den ju ner lättare. Kan jag tänka mig. Ja, Sen, nummer 2, det är att vi har även inget lekande när vi ansluter fluorkarbonet till linan. Utan vi skarvar den på, i det här fallet med en grinderknut. Det innebär att i det här fallet när man har en väldigt lång tafs, man vill knyta på nya jiggar, då går det åt mycket material. Och om man inte gör en lång tafs, då kommer man behöva byta tafsen ganska ofta. Men med en sån här knut och utan beteslås, då kan du veva upp knuten i spöt utan problem. Och det ger en väldigt diskret prestation också. Så att, ett tips. Testa det. Nu kör vi nära Håkan här. Kolla, han står helt krokig med ryggen. Undrar om det är att han drillar eller om det bara har den ställningen när han fiskar. Jag har lärt mig akrobatik av en munk från Pakistan. Ja, jag lovar, jag är ful men tight. Ja, jag lovar, jag är ful men tight. Alltså, vad fan? Det är så mycket. Varför hugger de inte Håkan? Det är för jag sjöng ful men tight nu. Det är så sjuka mängder abborre här ute. En gång fick jag en abborre faktiskt. Jag också. Ja, den vägde typ 32 gram. 32 gram, ja. Idag fiskar vi med grejer från Gunki. Ett spö. Gunki Rai heter det. Det är en riktigt trevlig spöserie som funkar skitbra. Sköna, nästan alla spöna är riktigt nice. Man kan hitta sin favorit. Det är skitschysst design på dem. Till det så har vi en rulle från Gunki som heter HPD. Också lite snygg design på. Och just det här spöet, det är 6,9 fot och tar 5-25 gram. Trevligt, bra tryck i klingan. Kastar allt jättelätt. Det är väl inget dropshot-spö direkt, för det är ganska bra ryggrad i det. Och inte så toppigt liksom. Men annars kan du nog fiska det mesta med det. Vi har massor med abborrar som står här. Man ser streck och punkter och alla skuggor efter dem här då. Så vi står helt rätt, alltså det är inget snack. Det är bara att kötta på. Nej! Jävlar. Tog igen då. Det är svårt att kroka dem i den här. Där! Nu! Bara släpa skiten på botten, Är det Håkan. kluns eller? Den där är kluns. Ner med spöet.
Jag tjatar om det där hela tiden. Lite, den här är godkänd i alla fall. Fan, han... det är en fin abborre. En kluns. Yes! Yes! Bra start i alla fall. Då har vi vägt den här lilla borren. Första, eller andra fisken för idag. 710 gram vägde den. Han är, som ni ser, ryggfenan är inte riktigt uppspänd så han är inte jätteglad nu. Men fin liten fisk. Ska vi släppa tillbaka den. Blopp. Super. Nu tar vi större. Nu är vi igång, Håkan. Jajamän. Nu är vi ready. Vad fan. Varsågod, härligt Håkan. Alltid bra att starta med något lite bättre. Jävla snaskahugg. Ja. Oj, dubbel. Ja, jävlar den här. Jag tar nej, för fan, det här är en fin abborre. Jag tar båda. Det här är en fin abborre. Jag tar båda. Ner med spöet bara. Så inte... Nej, det är lite sprattel i han. Jaha, är den liten eller? Nej då, han är fin. Ja. Han är grann. Ja, vi hovar båda. Båda. Japp! Härligt. Dubbelhov. Ja, vi tar hoven här nere. Ja. Double trouble. Kolla på dem. Vilka jävla lunsar. Dubbelhugg. Trigon. Min vägde 0,51. Håkans 0,66. Det här är Håkans lilla spjuver. Han har en liten bubbla på näsan. Fan vad fina de är. Hej då! Båda hög på Gunky Trigon. Bästa betet. Idag fiskar vi med beten, spön och rullar från Sensas heter företaget. Ja, det är de där ostätande fransmännen som håller på med sina jävla skojarbeten. Ja, men de är fina de här. Ja, och idag kör vi då med beten från både Ilex och Gunky. Och jag har hållit på och jiddrat om att den här betet som jag fångat fisk på heter Gunky Trigon. Den heter Ilex Trigon. Det är Ilex Trigon. That's it. Det är bra Milton, rätt ska vara rätt och ni verkar dessutom fiska rätt. Är det likadant för jiggar.nu? Vi tar en titt. Just nu rör vi oss ganska mycket och försöker hitta fisk. Men de känns väldigt mycket trögare än vad det var igår. Men man får inte stressa upp sig. Man får bara köra vidare liksom. Som vi gör. Nu kör vi lite mindre jiggar som var väldigt bra igår. Men jag har kört mycket crank på morgonen och det blev en liten firre direkt. Och nu tillbaka till jiggarna. Men nej. Vi får rota runt i beteslådan och se vad vi kan hitta. Men någonting funkar ju. Åka ut och testa där. Ja. Tycker vi åker ut och testar. Ja. De verkar inte vilja hugga de här vi ser heller. Kan ju bara åka in här. Ja. Igen. Vi gör det. Det blir bra. Tactical move. Det verkar gå trögt för både jiggar och böjda spön som nu är tillbaka efter deras tappra försök till förflyttning. Efter en väldigt blöt resa så är vi tillbaka till utgångspunkt X igen. Så att det var en riktig pers att fiska eller att köra båt upp dit vi ville eller hade tänkt att gå åka till för att vågorna gick alldeles för högt och det blåser skitmycket och jag är precis genomblöt i hela kroppen. Vi har kört här en liten stund sedan vi kom tillbaka ur våran blöta resa.
Vi har inte haft kontakt med någon fisken. Vi byter beten ordentligt just nu. Testar olika hastigheter, färger, crankbaits, jiggar, allt helt enkelt för att försöka knäcka koden. Men än så länge har vi inte gjort det. Igår var det långa vevstopp som var hela tricket egentligen. Men än så länge inga reaktioner på det idag. Så vi får se om det helt enkelt är att vi inte har hittat den koden eller om vi måste hitta rätt små fläckar här ibland i gräset. Det märks förhoppningsvis. Nu hoppas vi på fisk för böjda spön medan vi kikar in hos giganten. Har de gjort sig bekväma i vinden än, månntro? Satan vad det blåser. Alltså igår var det ju blåste, det var inte alls så här alltså. Ja men vi låg så skyddat. Ja men det är så ihållande här liksom. Ja. Ja men den kan nog kanske vara godkänd. De hugger ju här nere. Vad sa du? Ja men den är godkänd. Ja den är ju lätt godkänd. Oh yes. Vi har ju ett papper vi måste fylla. Det känns ännu bättre den här. Krigar på. Har vi nu en till på pappret så då? Ja det måste vara närborren håller på så pickar av sig. Den är bättre. Ja det är bara. Så fin ut. Satta man krigar på. Ja den är jättefin. Gött riden. Yeah. En femma på den. Det är en femma. Smask! Oh yeah baby! That's what I'm talking This about. is what I'm talking about. $720 gram. G-bump. 18 gram skalle. Ska den skönheten få lov att dyka tillbaks. Känns bra. Tredje på pappret och ändå en schysst tävlingsfisk. 720 gram. Ska ut och ta en till. Där bränner jag en också. Det verkar vara lite mindre. Ja. Den klickar ju till. Ja, den funkar lite. Ja, men den kan vi nog skriva in i pappret. Wafs! De varit lite försiktiga huggen. Igår så petar man ut jiggarna långt in i svalget nästan på dem. Men nu sitter de ganska ytligt. Skitfin fisk. De ska vägas. Snyggt snaskat, Rickard. Fortsätter ni så här kan vad som helst hända. Sånt jävla snaskar. Du är lite on fire lite. Jag har liksom kommit in i denna här och skriver vi in oss på oss tror jag. Ja för fan. Oh yeah. Den är fin. Näst störst idag tror jag. Fan nu var det svalrostar då. Där är en fisk på 380 gram på pappret från din sida. Men det är den sista fisken här, så jävla gott. Du vet när jiggen dalar ner så precis när den ska nå botten så klick och sen snask. Det är nice. Ja. Yeah. Fin igen. Den här var lite finare. Sidder och kroket fantastiskt fint i läppen som de ska vara. Otroligt vassa krokar på på den här Ilex-beten. Det är top of the line. Ja, men visst är de fina. Ja, fantastiskt vackra fiskar. Det är inget under att folk älskar att fiska abborre.
Det är kärlek. Så har vi lige att plocka ut den här av bävern. Du ser där, han är nollställd och fin i vågen. Till och med bävern gillar mossbob. Nu ska vi ta mormor, va? Ja, 1470. Ja, den ska väga. Hon kommer här. Där kommer mormosaurus. Kanske inte riktigt, men... Nej, inte riktigt mormor. Ja. Lite, kan vara lite bättre den här. Ja. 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 Ungefär som den förra. De är fina de små också. Ja, de är jävligt snygga faktiskt. Ska ta väga. 0,57 vägde Stefans lille fisk. Så. Oj, nu är vi tillbaks. Bye. Mellandra. De växer i alla fall. Så. De växer. Jajamän. Det är bättre. Ja, det här kanske är dagens... Nej, det är ingen stor där inte, men han är okej, Stefan. Stefan, den här är fin än. Ja, han var ingen bjässe. Nej, men den är stor. Den är dagens största. Alla dagar i veckan. Jävlar vilket bete vi hittade. Det är helt galet. Marsbobben verkar i alla fall leverera. Ja, den här var ju fin var den faktiskt. Men nu har vi ju liksom bara fått ingenting på de första 2 timmar. Det har fått 10 stycken på en halv timme. Har du det på den här betet? Jag tror faktiskt det är betet. Just det att vi har ju testat igenom det mesta i våra draglådor. Men det är ju, ja, de verkar tycka om ett bete som inte låter så mycket men ändå syns och vibrerar. Verkar de ändå tycka om. Det är solen som kommer fram lite också. Det kanske har lite påverkan. Jag vet inte riktigt. Betet syns bra, gör det då. Ja, det är klart. Det flashar ganska mycket. Och gå på rätt djup det kan man också göra. Ja, det verkar vara någonting som är... Gå bara någon meter ovanför botten här. Så. Ja, det är bra. Mossbob verkar vara rätt melodi i alla fall. Sen tror jag fisken rör sig mycket också. Ja. Det gjorde de i alla fall. Har gjort, alltså liksom nu kan det vara helt stilt, det nappar ingenting. Och sen plötsligt så kommer det bara en hel stim och sen bang, bang, bang och sen är de borta en stund igen. Jag tror man måste ha lite tålamod och bara kasta runt hela tiden. Jag tror inte det lönar sig att flytta alldeles för mycket på runt i vandra. Det är så stora ytor där också. Ja. Dra en gris nu då. Ja. Ta en fläskbaren. Jag tar mormor. Ja. Det var länge sedan jag fått en riktig grisabborre. Det har varit kul att få. De simmar ju här inne, så är det. Jo, de gör ju det, Stefan, och Upplev verkar ha kommit i kontakt med en av dem. Jävlar! Är den stor? Den här är storing. Den här är stor. Är det en gris? Ja, för fan, den här är stor. Ner med spöet. Jävlar i havet. Är det gädda? Nej, det här är ingen gädda. Det här är en abborre. Fy fan vad spratt. Jävlar. Gädda ju. Nej, det är en abborre. Ja, men ta det lugnt. Jag har ingen forcering och ingen stress. Såg du abborren eller? Men, var är han? Han är här. Helvete, den 2 kilos. Nej. Men var är han? Han här kommer här. En kloss. Han är kloss. Bra gubben. Härligt gubben. Härligt gubben. Så jävla gubb. Ja. Nu snackar vi Upplev. Vilken tävlingsfisk. Äntligen en abborre av bättre kaliber. Marsbob. Det är bra med den här reflektionen i solen. 1,14 kilo. 11,40 väger den. Fan vad nice. Helvete vad han smet på. Han var gris. Vi har så jättesakta över gräset så här. Som Jaws, hajen. Och så bara boom. Fy fan vilken smäll. Vilken jävla påslag. Både Sporting och Upplev verkar ha hittat ett vinnarbete. Som ni ser så petar Upplev ner Sporting till 3:e plats nu när det inte är så mycket tid kvar till lunchrapporteringen. Ilex Gunki ligger för tillfället på 4:e plats men har goda möjligheter att avancera när de fyllt sitt papper. Nu tar vi fram
ett bete som vi brukar använda när det är riktigt, riktigt trögt. Som idag då, känns som. Det är Scissorcomb. Nu tar jag en vanlig offset-krok. Wide Gap. Det här är från Ilex. Det är deras ultralätta krok. Den väger ingenting egentligen. Och jättebra stål. Det här är en 4.0. Och då tar vi en G-flip från Gunki. Det här är en 14-grammare. Då drar man ut den här sprinten ur skallen. Trär igenom den. Så att den är monterad på själva kroken. Sen trär man igenom så att man låser själva mekaniken. Och så knyter man andra änden. Så då får man en ledad skalle och en frihängande krok. Och det gör ju när du jiggar upp den på botten, då får den ett extra häng på grund av att den är så lätt, den här kroken. Så att betet kommer att dala ner sakta och det gör att vi får en längre position med en uppåtstående jigg så att abborren kan plocka den från botten. De får massa smått nu, grabbarna. Ja. Nu fick de också en liten, som en liten huggsex här kanske. Nu raidar de. Fortsätt drilla dina småttingar du, dansken. Jag kommer aldrig höra det. Det är som vanligt liksom. Oh my god, det var nice. Det där var... Sätter lite är det fisk? Ja. Är det en cutie pie? Nej, den är rätt nice alltså. Va? Det är en nice fisk. Ja, jävlar. Bra, det där är bästa idag. Här fick vi en liten fisk på Scissorcomb då. Ledarskalle. Små hopp. Så där ja, fullt papper. Nu hoppas vi på uppgraderingar. Hörru, vi har en biggie här nu. Är det sant? Ja, den känns riktigt stor, en liten pike. Jo, det är en borre. Oh, bra. Sorry. Försöker du knocka mig eller? Manuel 620. Scissorcomb med ledarskalle, G-flip. Grymt. Bye bye. Take another one. Nu är vi nöjda, eller hur? Ja, nu känns det som att vi liksom har fyllt pappret. Nu måste vi liksom börja byta ut fisk och försöka få lite större individer. Ja. Nu ska vi bara satsa på att byta ut alla de här 500 grammarna. Ja, till bättre fisk. Till bättre fisk. Det är gameplan. Så att vi börjar leta med lodet på andra ställen. Då får vi se. En truppförflyttning längre in i maren i hopp om nya jaktmarker som håller uppgraderingar. Ny spot. Ja, ny spot. Nu står vi inte och trängs. Nu står vi inte och trängs. Jätteskönt. Jag lämnar maren, viken, där alla andra låg. Som var så jäkla, det var ju så jäkla trögt liksom, så vi kände att vi måste byta något nytt. Och vi har ändå fått 500 grammare. Och eftersom att det är så trögt så tror jag att det är ganska bra. Precis. Vi får hoppas på det i alla fall. Hur går det för jiggar på det nya stället? Trigon. Multikill. Nej, nu ska vi sätta på den där jävla rassel. Oj. Vore det mängdfisketävling så hade ni legat bra till just nu. Kan vi inte byta till mängd då? Nu ja. Ja, det borde ju gillas nu tycker jag. Vi gick ut och sökte dem lite djupare helt enkelt. Och jag faktiskt rekar innan och då stod också fisken. Så att lite koll hade den här gången, men det visade sig att de har helt enkelt gått på djupare vatten. Så att det känns ju bra att hitta fisken. Men sen ska det ju finnas något större här också. Vi får se vad som händer.
Nu ligger vi på nästan 7 meter. Mellan 6 och 7 meter. Så att, hyfsat djupt i varje fall. Det är så mycket fisk så här kan man nästan pirka dem. Så där typ. Här är någon. Kanske en 300 i varje fall. Han tog på en G-band på 340 gram. Så att nu ska vi försöka få lite större fisk. Ja, ni behöver fylla pappret för lunchrapporteringen närmar sig. Här kan vi hova. Det här är dubbel. Kolla! Dubbelborre. Det är värt att filma. Nej, jag tappade den igen. Då är hoven bakom den. Nu vägde den där. Mm. Dubbel. De är helt galna i den här verkligen. Jag tror jag måste ha på en sån där. Ja, det ska du göra. Jag har fått på 9 kast jag har fått 10 abborrar. Nej. Jag följde inte med upp. Nej, men nästan. Den har varit på i alla fall. Ja. Fan, 11,55. Johan. Inte lätt att sätta mothuggen. Bara en fisk till så har Jiggar.nu fyllt sitt papper, men det har inte varit lätt. Ja, vi har haft det svårt. Vi har haft en jättejobbig förmiddag faktiskt och inte riktigt hittat fisken. Så att nu har vi hittat ett parti bara för att fylla pappret. Men vi känner att när värmen kommer läggas på där vi var förut så kan det vara värt att gå in och lägga några kast på eftermiddagen för att kolla. Vi tror fortfarande på det här stället. Så att fisken är här, den måste bara komma igång. Där satt en. Det här är inte heller någon jätte, men det står fisk här jämte oss nu. Hovar den här ändå bara för att. Snyggt. Karl. Gott Robin. Nu är vi på G. Nu är vi på G. När man väl får en, då har de inhalerat den verkligen. Så där. Grubby Shed, precis som Karl hade kontakt på alldeles nyss, men jag körde den lite mindre modellen. 14 gram skalle för att hålla kontakt i den här vinden. Ska vi se, jo då, den är väl över minimimåttet i alla fall. 520 gram första fisken, det är ingen jättefisk men så otroligt skönt att äntligen få fisk. Äntligen är den första fisken landad, vilket alltid är skönt oavsett situation. Vi känner glädjen med er. Karl. Ja. Gott. De står där ute alltså. I hovar den här med ifall. Efter. Så bra. Snyggt. Gott jobbat Robin. När man väl får dem att ta, som sagt, samma sak igen. De bara inhalerar dem. Fullständigt. Det är ingen tvekan. Långsamt och ändå behöver man göra långa stopp. 0,66 tror jag vi kan sätta den till. Hur mycket? 660. Större än andra, vad gott. Ja, skönt. Jag vet att jag tjatade om det igår, men abborrarna här på kusten, de är så vackra. Helt fantastiska fiskar. Även de här som är fina men kanske inga jättar. De är helt underbart vackra.
fantastiskt roligt. Nu ska den här få simma tillbaka. Härligt att det äntligen släpper för er också. Fortsätt så. Keep on, keeping on. Trademark Robbo Jonsson. Den här tog också på en grubby shad och långsamt fiskad, och ändå måste man göra långa vevstopp och då bara suger de i sig grejerna. Så det verkar vara lite tricket, åtminstone för stunden. Så vi kommer då nöta på den här lilla fläcken vi har hittat nu en stund. Vi släpper ju inte den även under vi släpper den inte nu. Nej, vi kommer att köra så ett tag. Om vi skulle lägga till och se om vi kan kanske fylla pappret innan lunch. Jag vet inte vad klockan är. Vi ska göra ett försök. Jag tror, för ska du ligga bra till här nu, tror jag du behöver alla fiskar över 8 hektar. Ja, det tror jag. Tror du det? Ja, 7 i alla fall. Ja, 7, ja. Men då tror jag faktiskt du leder. Tror du det? Ja. Jag kan inte tänka mig att de ligger kvar där. Jo, men det gäller, du vet, de plockar. Ja, men... alla över 7 hektar så hade du lätt. Vem leder då? Det är kanske så att jägare blixtrar till och nu när de har det som stället för sig själv då. Ja. Annars tror jag Håkan, vad heter det? Upplev tror jag, för de har liksom inte flyttat alls på sig. De var ju här och fiska. Hitta lite fisk då när de räknar. Vi är ju negade med naturen, så vi ligger sist. Eller alltså näst sist. Sist eller näst sist. Ja. Ja, den känns bättre faktiskt. Jag tar hågen. Nej, jag tar den nog själv. Vilka gram på botten? Ja, för fan. Ja, den är ju fin. Men den är riktigt fin. Sitter rätt löst du. Men vad har hovjävlen? Ja, den är där fram. Skitsamma, jag tar den här. Oh yeah! Efter typ 2 timmars fisklöshet så känns det som. Vi har haft lite problem med vår elmotor. Så fick vi ut på det här spottet som vi har legat på innan och snaskade ju direkt. 730 gram. Skitfin abborre. Så nu får den simma tillbaka. Det där kan vara en viktig fisk idag, speciellt nu när vi närmar oss lunchrapporteringen. Vi är med i matchen igen. Ta den så vi blir av med maskbabben. Gädda. Kommer. Vad fan? Ja, maskbabb säger det, så det går bra. Hur gick det där till? Han hovar av gäddan. Fast det var bra, det vill inte ha gädda idag. Ja, jag är ingen bjässe men... Aja. Fan, han kändes mycket större i jorda. Aja. En uppgradering i alla fall. Ja. Lite finare i alla fall. En uppgradering, men det... Vi måste ju ha ännu större. Det är det som är det viktiga. Men marsbobben verkar leverera. Återigen. Ungefär det enda som vi får fisk på. Nu är det bara några minuter kvar och precis som Team Sporting så har också Upplev en värdig slutspurt. Vanlig gibamp. Ja. En gammal favorit. Det var en viktig fisk. Den är bra. Mycket viktig fisk. Det var bra Håkan. Mycket bra. Den gamla gubben slog till.
tar jag också en gibb av. Det kan vara det här doften i gunkjägarna som är avgörande. Ja, en 7 hektos. Så har vi fullt papper nu. Det var trögt fiske nu sista 2 timmarna. Det var trögt fiske hela dagen. Vi hade lite i morse, men nu är det 5 minuter kvar till lunchrapporten och vi gnager på. Vi har fiskat ett område, men vi har kört alltså så kallad grinding eller stå på fläcken och bara nöta. Vi ser stora abborrar här, men de vill inte äta. Nu har vi bara fått typ 1 i timmen eller sådär, men vi släpper inte spotten. Nej. Vi vill inte att de andra ska komma in till, utan vi chansar på att de kommer igång här sen. Och då jäklar ska vi... Jonas tar en på 13,80 och slår till med en på 16,70 för en gångs skull. Det är bra. Så blir det. Det har hänt en del på tabellen, men ställningen är densamma med Upplev på topp som avancerat till 3810 gram och har för tillfället även den största fisken i detta vattnet, vilket skulle ge dem en extra Big Fish-poäng om dagen varit till ändå. Så om vi tar och tittar på hur poängen ser ut för tillfället leder alltså Upplev med 17 poäng eftersom de för tillfället även tagit över Big 3-poängen. Giganten ligger 2:a, men mycket kan fortfarande hända under nästa avsnitt för samtliga team. Upplev. Oj. 700. 3810. Vänta, har de en 1-1? Ja, de har en 1-1. Sjukt bra. På Marshbob. Giganten. G-bump är normalt. Ja. Men de ligger ju 2 på det ändå. Det gör de. Nice. Sporting. Fan, de har också bra snitt. Ja. Alla typ över 600. Gunki Ilex har 27,50. Okej. De kör på småjiggar har de skrivit här. Okej. Jiggar 1500 gram. Det är intressant. Det är jävligt intressant. De har åkt långt, men de har sjukt segt. De har sjukt segt. De har bara plockat 4 fisk. Avböjdespön 11,80. Ja. Holy shit. Vi ligger ju liksom, jamen der skiljer bara 7 hektar upp till lederpositionen. Det är helt otroligt. Så dåliga var det är vi den inte stora de har fått. De har fått 2,700, 2,600 och 11,40. Härligt gubben. Fan vad fantastiskt bra. Fan i mig. Nu måste vi bara hålla ifrån. Ja. Jag vet inte om vi ska åka runt och leta fisk. Vi ska vara här. Ja, för de är här, de stora fiskarna. Och vi ska bara vänta på att de jävlarna börjar nappa en gång till. Får vi 2 fina till, då kan vi vinna det här. Så är det bara. Vi ligger 2:a. Va? Ja, det trodde jag inte alltså. Faktiskt. Det är ju med tanke på att vi har ju bara typ känns som vi har fiskat halva dagen. Ja, men det har vi ju. Ja, men jag menar... Nej, jag skojar. Jag menar halva tid. Jag skojar. Ja, men... Fan, ja men det var ju nice. Är den 10 eller en 5? En låg 5. En låg 5. Ja, varför vi kanske vara nöjda med det här resultatet? Jag trodde faktiskt skulle vara katastrof, men det verkar ju hyfsat jämnt. Om vi får ett par stora klossar så kommer vi att flyga upp en bra bit. Det är ingen snack om att det är säckfiske. Det är det garanterat. Och jag menar, vi plockade de där fiskarna första 2 timmarna, tror jag, på fisket. Och sen har ju vi sökt fisk. Men det här är ju absolut ingenting som är omöjligt. Däremot så känns det ju ganska självklart för oss att köra av den här spotten. Sen bränner vi tillbaka. Ja, bra jobbat av de andra. Ja, verkligen. Sjukt bra fiskat. Imponerande av Upplev. Verkligen. Absolut. De var 1 över kilot. Ja, men det är helt okej. Det är precis det vi ville se. Det här bevisar att vi kan fiska här. Ja, absolut. Och de har inte 3 kilos fiskar på pappret, utan det är fiskar i den storleken som de vi har fått. Nej, men det är nästan lite uppmuntrande ändå, fastän vi ligger sist, i och med att vi precis har börjat fiska på en plats som har fisk, känns det som. Så att det känns ganska bra, tycker jag. Det känns jättebra.
Då ses vi helt enkelt nästa avsnitt. Som det är några utvecklingsstörda med. Sitter med och skiter! Vi ses nästa avsnitt. Giganten ska fortsätta leverera som vi har gjort innan, fast vi inte trodde det. Kör hårt, vi ses! Fishing under the red-hot moon. Under the red-hot moon. Under the red-hot